Välkomna till det första programmet av Studio DV. Idag har vi med oss Erik Karlsson, tidigare spelare i Vimmerby Hockey, inför kvällens superderby, som det kallas, mellan Vimmerby och Västervik. Vad tror du om kvällens drabbning? Det är ju, kommer bli riktigt spännande. Det kommer bli riktigt tight som alltid i derbyna. Som senaste åren har det är när Vimmerby har vunnit, det har blivit ganska stora siffror. Men annars är det ju i regel alltid jämna matcher. Mycket känslor och mycket folk på läktaren förhoppningsvis. Känner du att det fördel något lag så här på förhand? Västervik har ju gått starkt, men det har ju även Vimmerby gjort. Alltså, spontant så känns det ju som att Västervik har ju mer press på, som man säger. Så de är ju favoriter. Västervik har ju värvat ihop ett jättebra lag till år och har ju presterat också efter vad de har fått ihop. Så de har ju gjort jättebra, medan Vimmerby har varit lite underdogs under hela säsongen. Men gjort det fantastiskt bra, och jag tror att alla runt omkring är jätteimponerade av deras insats. Så det känns 50-50. Verkligen. Västervik saknar ju både Viktor Öhman och Joakim Hedblad. Vad kan det betyda för kvällens match? Alltså, Viktor Öhman har jag inte sett spela speciellt mycket så. Jag känner igen honom. Han är ett år äldre än mig, så att jag har ju läst mycket om honom och så innan. Och Hedblad är ju en jättebra hockeyspelare. Två jättebra hockeyspelare som kommer saknas, men de har fortfarande ett väldigt bra lag. Så att den där lilla spetskvaliteten kanske är det som saknas när det ska avgöras för deras del. Traditionellt sett, sista åren, så har ju Vimmerby haft det väldigt lätt för Västervik. Mm. Och kan verkligen kalla sig för storebror i det här derbyt. Mm. Vad tror du att det beror på? Alltså, varför har Västervik så förtvivlat svårt att besegra Vimmerby? Alltså, i grund och botten de sista åren känns det som att från början när Vimmerby kom upp i ettan så hade de ett bättre lag. Och då skapade de sig väl en fördel. Alltså, de vann matcherna rättvist och skapade sig en mental fördel som sedan har hängt kvar. Och det har snackats mycket om det i tidningar och förmodligen bland lagen, vilket gjort att det har satt sig i huvudet lite på Västervik-spelarna. Men många nya spelare i Västervik nu i år. Väldigt många nya i Vimmerby. Så att, jag tror inte att det spelar så stor roll som folk runt omkring vill betona. I dagens upplag av båda lagen. Så. Det sitter inte någonstans i direkten liksom, eller i klubbarna på något sätt att det finns med sig det förflutna. Nej, jag tror inte. Västervik gjorde en jättebra säsong förra året, och vi vet ju alla att våran avslut, som man får säga, förra året var inte så optimal, men som många nya spelare i Vimmerby som har gjort det fantastiskt bra. Jag tror att alla är väldigt imponerade, så att, nej, jag tror inte det. Det är mina tankar, men jag tror inte att det spelar så stor. Det är drygt 2 timmar kvar till match. Hur hade dina tankar och känslor varit om du skulle ha spelat ett derby ikväll? Eftersom Vimmerby är min moderklubb, och visst, jag har varit iväg med Rom, men ändå de här känslorna för Västervik har ju, alltså, det är ju ändå ett hat som finns mellan klubbarna. Förmodligen hade man varit givetvis extra nervös, är man alltid inför sådana här matcher. Man vet att det kommer vara fullsatt, det kommer vara bra tryck. Otroligt mycket känslor spelarna emellan. Ja, men som sagt, extra nervös, extra laddad. Men samtidigt förväntansfull och en rolig. Det är otroligt roligt att spela de här matcherna. Det är det man tränar hårt för innan, och det har nog alla grabbarna i laget sett fram emot mycket. Mm. Finns det några roligare matcher än de här att spela egentligen? Förra året när jag kom tillbaka och man fick spela, jag fick vara med på ett derby ganska tidigt. Sen så spelade jag 2 derby där jag fick spela väldigt mycket båda. Jag upplevde nog de matcherna som kanske de roligaste när jag kom tillbaka. Jo, men det är alltid något extra. Det går inte att komma ifrån. Det är så mycket känslor och mellan klubbarna. Så att, nej, det tycker jag inte. Hur går det ikväll då? Vilka vinner? Vilka där matchen? Jättesvårt att säga. Jag tror att Vimmerby kommer dra det längsta strået faktiskt. Jag har tittat mycket på de sista matcherna, och i och med att jag har varit med och spelat i år från början och vet hur hårt de tränar och kvalitativt de tränar framförallt, och vilken grupp av spelare och människor det är som sitter i det omklädningsrummet, så jag ser inga tendenser på att de kommer trappa av någonting, utan jag tror snarare att det här kommer bara byggas upp. De har ju visat även när man saknat betydande spelare som Jesper Kopponen och Sandgren var borta ett tag, Olsén har varit avstängd, de har saknat många spelare på gången. Nord har varit borta också. Så att då har de visat att de kan vinna matcher mot även de bästa lagen. Kallinge borta är ju ett otroligt bra exempel på det. Ja, men precis. Nu minns jag inte exakt alla, men det var ju väldigt många spelare. Ja, men jag tror, jag vet att Jeppe var borta i alla fall, Kockorna där.
som har gjort en fantastisk säsong och har ju verkligen de här spetskvaliteterna som, mm. som ett lag behöver för att avgöra matcherna. Och, men vem vet, det kanske han som gör in eller sätter det avgörande målet. Jag tror Vimby vinner, sen om det är på förlängning eller om det är under ordinarie tid, det vet jag inte. Om vi går in lite mer på Vimby, alltså ingen hade väl förväntat sig att de skulle ligga där de ligger och gå så här bra. Vad är din förklaring som också har varit nära laget i början av säsongen innan du slutade spela? Daniel har ju gjort otroligt mycket. Daniel och Micke då givetvis ihop, men det är den bästa tränaren jag har haft den här lilla tiden jag var med. Otroligt seriös och ja, ett helhetstänk. Han har satt en bra prägel på laget liksom, och alltså börjat med en stark defensiv. Och vi nött, även när jag spelade då, även nu vet jag att de nöter otroligt mycket försvarsspel hela tiden. För det är sånt som man behöver upprepa varje vecka för att det ska sitta i ryggmärgen. Och det märks ju när de spelar, de släpper ju inte till många chanser. Och de chanserna de släpper till så har ju Linus och Marcus storspelat i målet. Också givetvis en stor del att de två riktigt bra målvakter. Skiljer egentligen inte, enligt min mening så skiljer det egentligen inte speciellt mycket alls på de här två. Okay. Linus är större, Marcus är mindre till kroppsligt, men båda är riktigt bra. Linus fick chansen från början, gick in och storspelade direkt. Men Marcus har även visat de matcherna att han är otroligt bra. Så det är en trygghet laget har att veta att de har en riktigt bra målvakt där bak. Och då vinner man de här jämna matcherna som Vimmerby gör hela tiden. Så en stark defensiv, bra prägel som Daniel och Micke har satt på laget. Och bra karaktär, bra killar som inte slappnar av utan kämpar på och krigar. Alla matcher, alltså har insett att åka ner till Mörrum och ta 3 poäng är lika viktigt som att ta 3 poäng hemma mot Västervik. Mm. Och det gör just den detaljen, hur viktig är den att man, alltså, att varje match är unik och att man fokuserar på det? Jätteviktigt i en lång serie och framförallt i den lunken man kommer in i som nu i november. November är den tuffaste månaden för en hockeyspelare, det är mörkt. Nästan alla spelare jobbar heltid, det är tufft, division 1-spelare. Alltså spela på den tuffaste nivån när de flesta behöver jobba heltid och träna som elitlagen. Mm. Så att just den detaljen har ju Daniel varit väldigt noga med att du får lika många poäng genom att slå Tyringe hemma som att slå Västervik hemma. Det handlar fortfarande om 3 poäng. Mm. Så att otroligt viktigt. Och det har ju laget visat att de slappnar ju aldrig av, utan det är ju varje match så är det 110%. Och det är inget snack bara, utan det är verkligen det som gäller. Och det är starkt. Ser du några begränsningar för det laget egentligen? Alltså hur långt kan de gå? Jag, alltså i och med att jag är tajt med alla laget och har spelat den här säsongen själv, så jag har svårt. Jag vill inte sätta några begränsningar. Jag tror inte, som jag sa det, jag har svårt att se att det här kommer trappa av. För när man tränar så pass bra som de gör, så kvalitativt, och har en tydlig spelidé och alla har hittat sina roller i laget, så har jag svårt att se att det kan bli några... Givetvis kommer de förlora matcher, det är ingen sån, men jag har svårt att se att det kommer ha en nedåtgående trend, utan jag tror snarare att det kommer gå fortsätta uppåt. Det är som sagt inga begränsningar, det kan gå hur som helst. Och jag tror att i allättan sätt som Vimmerby kommer bli klara för, det är jag övertygad om. Finns det nog inget lag som kommer åka till Vimmerby och tycker det är kul att spela hockey, utan det kommer bli tufft för varenda lag. Om vi återgår till kvällens match, har du någon hemlighet om någon spelare du kan tipsa publiken om som ska titta lite extra på? Ja, nu ska jag se så jag håller mig inte säga för mycket. Nej, men alltså egentligen inga, en sån här match handlar inte om några speciella hemligheter sådär, och jag har väl ingen sån där jättegrej och släppa. Jag vet, Simon Mittman är en riktigt jobbig spelare att möta och irriterande. Även kaptenen i Västervik, Englund, är också bra på att snacka, om man ska se det från en Vimmerby synvinkel. Mm. Sen finns det spelare som förmodligen kommer ta den kampen angående snacket, som Hampus Forsling i Vimmerby, som jag har spelat ihop med tidigare, och jag vet att han är riktigt snabb i käften. Så det kommer nog bli en del glidningar, och jag tror inte att det kommer bli några större fighter och sådär, men det är alltid mycket tjafs och det är alltid mycket spela på gränsen och försöka trigga igång det andra laget till att göra någonting onödigt, dra på sig onödiga utvisningar. Så det är lite sådana små grejer, men annars så har vi lite mer att bjuda på sådär. Okej. Dagens Vimmerby, vi får tacka så mycket för att Erik Karlsson ville besöka vår studio här inför Superderby. Tack för att vi kom. Tack så mycket, jättekul.